Man kan säga att det är ungefär som en namnteckning eller som en slogan för ett företag. Vad är typiskt med ett bomärke? Kan det se ut hur som helst? Alltså förr i tiden så skulle det vara lätt att rista in bomärken i saker av trä, så det skulle, om då skulle man helst rita eller rista in raka linjer och inte massa ringar och så, för då det är mycket svårare för raka linjer, då kan man bara skära rakt. När börjar man använda bomärken? Jo, alltså kanske redan för 1000 år sedan så börjar man använda bomärken. Så det finns jättegamla saker. Men tyvärr, eftersom att de är gjorda i trä, så har de ruttnat bort. Men man kan hitta vissa saker och det har använts... Var någonstans? I Sverige och i hela Europa. Vem använder bomärken? Till vad? Bomärken kunde användas på flera olika sätt. Ett sätt var att... Bönder som inte kunde läsa eller skriva använde sina bomärken för att märka sina djur och sina redskap och verktyg och för att skriva under kontrakt, alltså viktiga papper. Och även fast man hade lärt sig att skriva och läsa så använde fortfarande många bomärken. Ett annat sätt var att hantverkare kunde märka sina varor med sitt kända bomärke. Till exempel att om en krukmakare hade satt sitt kända bomärke på en av sina krukor så visade det att det var bra kvalitet på krukan. Och man får inte använda någon annans bomärke. Används bomärken nu för tiden? Inte lika mycket som förr. Vi kan se spår av bomärken, till exempel olika företags logotyper är en form av bomärken. Grafikkonstnärers tags är en form av bomärken. Vem får använda bomärken? Jo, alla får faktiskt använda bomärken. Men man måste tänka på att man inte får ta någon annans bomärke. För ungefär som att man får inte ta någon annans namnteckning eller inloggning på datorn. Vad kan vi lära oss om bomärken? Bomärken kan berätta för oss hur man levde förr. På våra stafettpinnar får varje skola som tar emot en pinne i uppdrag att rita in sitt eget bomärke. Men kom ihåg att märket måste vara tydligt, enkelt och unikt. Märket bränner in på pinnen med en brännpenna. Märket får vara max stort som en krona så att man rymmer många märken på pinnens resa.